allt du gör är gott. Ja, jag är din om du vill ha en idiot. Lägg din hand i min. Lägg din hand i min. Ingenstans att kalla hem i detta pissiga våring. Ett förortsgäng. Varje dag är jag väldigt glad att du valde just mig. För du är det finaste jag vet. Och jag älskar dig. Vår tanke var ju att när vi skulle gifta oss så skulle vi vara ensamma på en liten strand någonstans i någon mystisk paradis. Men jag är så glad för det är så. Vi har haft så många dagar själva. Det är så skönt att få stå här i princip alla vi känner och tjuta och säga att jag älskar Zanna och nu ska hon äntligen bli min fru. Jag får ge mig min kyrka. Ja, en dag långt från nu där jag är 90 år gammal och ska få sonning för sista gången så hoppas jag att det är dina. Då vet jag att jag kommer... vet du att jag har faktiskt... I don't get many things right the first time. In fact, I am told that a lot. Now I know all the wrong turns, the stumble and falls brought me here. And where was I before the day that I first saw your lovely face? Now I see it every day. Recognize.
next door. There's an old man who lived to his 90s and one day passed away in his sleep. And his wife, she stayed for a couple of days and passed away. Sanna Victoria Asplund Andersson till din hustru och att älska henne i med- och motgång. Ja. Vill du, Emma Susanna Victoria Asplund Andersson, ta denne Mattias Titus Paar till din man att älska honom i med- och motgång. Är det min uppgift att förklara er för äkta makar? Det innebär ju att du, Mattias, kan kyssa din fru för allra första gången. Yeah! Ska du gifta dig någon gång? Ja, en dag sen. När jag röker. Jo då. Jag älskar er. Vad tycker du om det här bröllopet då? Det mest fantastiska bröllop jag varit någonsin. Mitt då? Ska du gifta dig själv då? Okej. Okay. Jag skulle vilja säga att de är världens bästa människor. De är så helgående bara går att bli. Har ni några så här trevliga förhållande så här recept som man kan ha? Nej, vi lär oss mest av dem faktiskt. Ska alltid ha brudvård. Och den får du tampas med varje dag. Minst en gång per år. Får inte glömma borta. Åh, nej, inte. PM. Just nu är jag väldigt nervös inför ett uppträdande. Ska du sjunga? Men det är väl inget att vara nervös. Du kan ju sjunga. Jo då. Det vet jag. Vi har ett fint, eminent framträdande av vad vi vill kalla parklanen. Och hon kommer här, titta. Mamma, liksom musen.
allsång och näkna allsång kan vi kalla det för. Alla krokar i armarna och gunga med som i Tyrolen. Ja. Texten kommer rulla här på. Det är magen 2 meter. Du tar spännen, Lisa. Får jag bara fråga, vart hade ni Titus den äldre då? Jag tyckte han skulle varit er bara överkropp och dansat lite också. Men de stör ju mig i min skapelse. Jag önskar honom allt gott och alltihop. Och han jag ser som Matthew. Han ska klara av det. För han har ingen annan möjlighet. Och han har en Leo som bestämmer allt. Titus, jag ser fram emot att ta en pilsner med dig sen. En du vad? Är ju världens fantastiskaste människa. Igen. Alltid har det varit det. Ja, och jag tror att du känner igen mig, eller hur? Ja då. Och ja. De får skylla sig själv. För att jag har inte bett att leva så länge. Det är de som är... Men vet du att det är det bästa procenten som Mattias kan få. Att du lever länge. Jaha. Du vet han älskar dig över hela sitt hjärta. Ja, men då stannar jag kvar ett tag till. Det är bra. Jag är 10 år till. 10 år till? Ja. Vi säger 20. Då ledsnar han. Vi säger 20 till. Ja. 20? Ja. Det klarar du, eller hur? Det klarar jag inte. Jo då. Jo, jag klarar det med handen uppe inte. Nej, okej. Okay. Men du ska vara med i min nästa film också. Igen. Ja, gärna. Ja, precis. Om du vill ha några 100-åringar med. Ja, det vill jag ju. Speciellt när det är du, Titus. Jag älskar dig, mannen. Mig också. Ja, jag älskar dig. Men du ska älska frontgimmer, inte mig. Jo, det är klart jag älskar dig. Nej, ju inte här. Du är världens bästa man. Du är världens bästa man, Titus. Så är det ju. Jo, man är jag nog. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja, det vill jag bevisa, men det är ingen som tillåter det. Nu är det nämligen så att för att du ska få tillbaka Sanna så ska du med 5 skäl förklara varför hon förtjänar att komma tillbaka till dig. Jag tror inte hon kan se sin spegelbild om hon inte ser den i mina ögon. Att jag tror att mina morgondagar blir alldeles för tråkiga om jag inte vaknar med henne. Och att då måste jag gå upp på morgonen också och mata min son. Vad säger publiken? Nej! Nej, det var backning på den. 2. Okej. Okay. Miss? Ni vill ha dem smöriga. Det är för att jag inte är hel utan henne! Ja! Det är värt 2 tycker jag. Det är värt 2. Sista. Det är för att vi är jävligt snygga ihop. Ja, det är bra! Ha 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 ha!
Jag kan skicka med Hallander, vet du hur snygg han är? Jag glömde ju det, du vet. Det händer ibland när jag blir så. Raha, raha, raha! Raha, raha. Nej, som krona. Skål, Nisse! Det var ju en symbol för kärlek egentligen. Det finns ju många olika former av kärlek mellan vänner, mellan äkta makar, oäkta makar, ja. I alla dess former. Och ett vanligt hjärta tyckte jag, ja men, ja, det känns inte riktigt sådär som min idé kanske. Så då tyckte jag att The Sea of Love. Och där har Mattias och Sanna tillsammans med Leo mutat in sig. Så vi ska skriva in deras namn här i mitten. Ni har vad människan behöver för att må bra. Ni har kärleken. Vi gratulerar er att ha blivit man och hustru och önskar er lycka till i framtiden. Sanna är också en fantastisk, genom snäll, varm, generös och rolig tjej som jag förstår att Matte är helt hokig. Och nu har ni till slut gått i gifter och jag får väl uppriktigt och med bästa avsikt att säga att ni verkligen förtjänar varandra. Med julliv. Happily ever after. Som man säger. Ja, skål! Vi är barnet av oktober. Förra fyra datum är här, så det stod skrivet att vi skulle mötas på det här som är stöter och bli polare för livet. Sagolik kemi, men jag och Matte blir som ett när vi sjunger tribute av Tenacious D. Sanna, det är inte alls min mening att regna på idag. När Matte suckar och du undrar vad som fattas honom, då är det jag. Kan inte klandra honom för att han känner som han gör. Det är ingenting som Matte kan vara för. Jag minns den lyckliga tiden när vi bodde på Skeppargatan alla tre. Det var musik och glada fester och en galen granne som skrek på balkongen bredvid. Och jag tror nog att det trivdes med att ha oss där båda två. Men om man tvangs att välja mellan oss vet vi nog hur det skulle gå. Det är svårt att leta Matte efter trygghet i din famn. Blir bara inte ledsen när han glömmer sig och viskar ut mitt namn. Samma, du kommer nog aldrig att förstå vad vi har. En bromance mellan mig och Mattias Titus Paar. Att du tävlar med vår bromance-relation. För Sanna, det finns ingen kraft som är starkare än manlig attraktion. Jag har hår på mitt bröst, jag har en djup manlig röst. Och du må ha livmoder och ägg, men jag har trumf, för jag har skägg. Hello.
Då kommer jag så på i Australien. Var tar vi den nya bröllopsfotografen? Sen ska ni mata varandra, det vet ni va? Puss, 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 puss! Hoppsan. Uppdraget alltså, det har varit jättekul att få spela på deras viktigaste dag liksom. Det har varit jättekul, en stor ära. Och jag var jätteglad att få varit med. Jag älskar det. Kanske kan ge dig bättre svar på hur man får ett förhållande. Sanna älskling, har du några egna tips till ditt eget förhållande? Det vore jävligt kul att få höra det nu, faktiskt. Mattias par och Sanna par, numera, är så fint. Nu är det den sanna par. Sanna par, ja just det. Men det finns inga låtar som kan sätta ord på vad jag känner mer än en egen låt. Jag har aldrig framfört en egen låt, men jag har skrivit en egen låt till dig. Så, hit it. Jag vill bara säga att vart vi än har varit i världen så har jag alltid känt mig hemma, för att du är mitt hem. Get in, and I just can't wait to get out. You always complain, you got nothing to wear, and I just can't wait to go out. And you always do, of course it's insane, and I just can't wait to stay. A dreamer is so I ever been, but you're my hope. You're my hope. Santa baby, sad historia. Well, I fell in love with you on a Sunday morning, 'cause you said you were a dreamer too. But I guess that's all I needed to hear after 25 different beers. I always wore that crazy shirt that you never liked. And you always made your poses bend. But that's alright. You're my home. You're my home. I'm standing here at the edge of the world, and all I can see is you. All I can see, all I can taste, all I can smile about is in your face. You're my hope.
you my whole. You my whole. You my whole. You my cry, oh, cry, oh, cry, oh, cry, oh, cry, oh, cry, oh, cry, oh. Hey, hey, so let's go on a bus, let's take the train on, but let's even walk, cause together we do, I can be anywhere, but never ever alone. Oh, oh, you're my home. Smeten!
Är ni smetiga och kolla på fulla människor här, vet du? Just do the best.
fuck what? What? I really need to know. Have a nice evening. You speak English, man? Yeah, I do. I really need to know how you feel about Mattias and Zanna. I feel really, really, really good. I'm really blessed that I get here, and I'm so happy for them. They are gorgeous. They are, I don't know, they are the perfect couple for me. How do you know them? We met in Australia 5 years ago. Yeah, oh, nice. Yeah. Oh. Mattias, are you the actor for Mattias? No. So, it's perfect. Perfect. That's very nice. How do you feel to be with him? Say again? How do you feel to be with him now, tonight? Tonight is a great night. It's an awesome night. Hello? It's their wedding. Are you single? No, I'm not single. Why? I don't know why. Love is on the air. Love is on the air. La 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 la. I'm glad for you. Very glad for you. Thank you very much. And I hope we can meet sometimes. Maybe more. One day. Yeah. Who knows? And it's really nice to see you after 5 years again. And you made me cry at a ceremony. I'm so happy for you. I love you guys. I know we haven't met each other since 5 years, but now it's gonna be a great night. Titta in i kameran och säg exakt vad du tycker om mig. Jag tycker om dig. Ja, men där. Jag tycker inte om honom. Nej, men det gör du visst. Du älskar mig. Titta in i kameran där. Åh, jättebra ljus här. Jo, det här är din chans. Det här är din enda chans som jag kan minnas vad du tycker om mig. Vad tycker du egentligen om mig? Fortsätt lysa. Du lyser inget. Hej du. Vem fan frågar vad jag tycker om dig? Det är ju min barn. Barn, det är ju... Ja, det är ju, men säg något fint då. Ja, men du är den fortsättning på mitt liv. Jag älskar dig, gubben. Du är det finaste jag vet. Du är fortsättning på mitt liv. Det jag släpper, det tar du vid. Du är min förebild. Du är min riktiga pappa. Du är det finaste jag någonsin haft. Stackars pojk. Ja, eller hur? Du är underbaraste jag någonsin har vetat. Stackars pojk. Eller hur? Ja, du vet vem du har mig. Vad du har mig. Det är underbart att se. Men säg det för en gångs skull fram i kameran. Till vem? Till framtiden. När du försvinner. Så jag har något att minnas dig vid. Jag försvinner aldrig. Du kommer. Och efter dig kommer Leo. Ja. Han är lika dåligt som vi. Eller hur? Har vi haft något kul då? Mattias. Sen du var liten. If I give my heart to you, will you handle it with care? Will you always treat me tenderly? And in every way be fair? If I give my heart to you, you